Bussen kommer exakt där om några minuter. För att jag hoppar om mellan Venice Beach och Santa Monica, ha? Här havet ligger där nere. Som sagt, det är första gången jag är här alltså. Aldrig i mitt liv varit här alltså. Jag vet inte den blekaste vegetal jag ska ta. Men jag tar den här backen här. Ett annat mer än fantastiskt ut. Eftersom inte jag vet riktigt var jag ska någonstans, så kommer jag liksom bara trista nu. Det är så jag gör. Äventyra runt. Kommer se massa saker bara för det. För första gången. Första gången för mig, första gången för många av er säkert. Så hej. Speciellt. Oh. Alltså har de pimpat det här huset. Alltså de har dekorerat varje liten grej. Hela huset är trippy. Fett. Lincoln Boulevard. Det är en jävla lång gata. Som korsar. Kolla den här väskan här bakom. Han glider. Very nice ride, man. Wow. Jag tror han kan ta mig. Alltså det är en resväska. Den flygande resväskan. Och nu är jag definitivt jävligt nära stranden. Alltså vilken jävla platta. Shit. Wow. Alltså det är en sjuk känsla här alltså. Det är så mäktigt alltså. Det är så. Den här gatan alltså, den bara. Och det är liksom. Det är bara massa saker. Liksom som bara. Vad ska man säga? Tillfredsställer den. Det är bara liksom färger. Det är folk, människor, musik, lukt. Första gången i hela mitt liv jag sätter min fot här. Kolla, jag har inte ens tagit av mig grejerna. Jag har pallat ens. Jag ska checka in på detta hotellet. Där ska jag bo. De hade en singelrum. Och det ska jag ta i ett hostel annars. Så det blev ett rum här, mina damer och herrar. Ja, så det här är mitt rum i Venice Beach. Alltså jag är i mitten, jag är på Venice Beach, jag står på den. Det här är första gången jag går ut från mitt hotell. Och det är regn. På riktigt, det regnar fan. Okay. 1984, at 9 o'clock at night, the police used to make everyone get the fuck off the beach. They didn't let no homeless people, nobody stay there. Get the fuck off of here. Because it was not safe. They had a gang fight and there were 17 people, gang members, dead on the beach. Oh, damn. Hey, whose bike is this? Is it yours? Can I try it? Yeah. Can I? Oh, bro. Don't take it though. No, no. First time bicycling in US. It's a heavy duty bike. It's a heavy duty. Here, put this one on, like a headlight, and then put the red on. I got this. Hey, don't worry. I got this fucking bike for free from a homie. Hey, I will take it. I got a job and I didn't have transportation. Yeah. He gave me a bike. Yeah. Here, watch out. You have brakes? Yeah. There you go. Okay. Yeah, but they're real. Right now, they're not working good because it's wet. So go. Far, don't stop now. Wreck. Nyan TV have to play some. Nyan TV have to play some. Nyan TV have to bring them conscious up to a higher level. Overstand them. Nyan TV have to play some.
Now you have to have quit some. Now you have to have to bless up them consciousness to have a level. Sing.